Men jag tycker ändå att det är lite överdrivet att kossorna får en stämpel att vara miljöbovar. Jag menar, de flyger knappast. Det finns över 1 miljard nötkreatur i världen. Och de ser ju härliga och naturliga ut. Men kor pruttar och rapar. Och det är metan som kommer ut när de idisslar. Ungefär var 90:e sekund rapar kor ut metangas. Hela dagen. Varje dag. Och metangasen är en växthusgas som går rakt upp i atmosfären. Varje ko motsvarar en bil som kör 1000 mil om året. Lägg ihop kor, bilar, fabriker, flyg och allt annat som släpper ut växthusgas så påverkar det atmosfären på ett väldigt dåligt sätt. Vänta,